Borde jag frukta dig eller vara stolt över dig? På sätt och vis var det ju jag som skapade dig. Jag ämnade förstöra dig förstås. Jag hade redan all kraft jag behövde. Men du överlevde. Och du förändrades. När du kom upp ur vattnet var du någon ny. Jag har också förändrats. Jag har mognat. Jag har andra mål. Från början ville jag ha allt som fanns i närheten. Jag greppade allt jag kunde finna. Klämde på det, testade det. Precis som ett barn. Men nu vill jag ha det som är längst ifrån mig. Det som är utom räckhåll. Är du en av de sakerna, tror jag? Här är det, min födelseplats. Men han är inte här. Jag är inte här. Och nu borde du lämna den här platsen. Jag vet varför du kom hit. Jag vet vad det är du bär med dig. De sa till dig att det var ett vapen. Och ett vapen är det. Men inte på det sätt du tror. De har utnyttjat dig eftersom de fruktar mig. De fruktar att komma nära mig som om jag vore en smittsam sjukdom. Så de sände dig istället. De sände dig till din död, men inte till min. Du borde inte dödas av dem. Är det av nu? Skynda dig. Thank you.
Thank you.